Tjena allihopa, det är Elfogge med här. Och idag så ska vi faktiskt göra en pack opening. Så ja, då kör vi. Ja, då går vi in då. Vi har ju lite FIFA points då, som ni ser. Det ser nice. Ja, jag hoppas verkligen på ett pack, ett bra pack här. Får jag en walkout så blir jag jävligt glad faktiskt. Men jag vill bara säga tack för alla prems. 98 nu, det är sjukt boys. Jävligt mycket. Och ja, jag är glad över det. Det är schysst. Alltså jag vill bara tacka. Det är grymt sjukt att vi har fått 98 prem på så liten tid. Och kan vi få 100 då jävlar då. Ta ett wank åt. Nej, men då blir jag lite glad. Schweinsteiger, han kan väl ha en skullbuilding challenge. Ja, det finns ju en informed skullbuilding challenge ute. Se om man kan få något bra i den. Bara min klubb ska bli bra. Alltså jag har typ, jag haft en bra klubb och sen ekonomiskt sett så, alltså det är så där. Walkout. Och vem var vi? Nej, Vidal. Så ja. Vidal. Så ja, boys. Vidal, det är så jävla skönt. Så ja. Och var du? Shit, vilken fuck. Jävla var du, Vidal, i samma fuck, boys. Fan vad sjukt. Jävlar, får du vid alla i samma pack. Shit. Oh. Jävlar. Oh. Får du vid all. Jävlar, han går ju fast mer än 100k typ. Jävlar, det är bästa som jag har fått den här FIFA. Nej, det där är en 150k in the bank. Det där är 150k in the bank. Jag säger bara, så jävla värt. Så jävla skönt. Åh, grymt boys. Grymt boys. Vad vill ni ha för videos också? Det kan ni skriva ner i kommentarerna. Så här vi sparar om där klubben. Om ni vill ha någonting i framtiden så är det bara kommentera. Men nu, det här har varit så jävla sjukt. Nej, fan vad sjukt. Nej, jag skiter i vad jag har i det här packet. Ge mig en jävel. 83 säkert. Nej, fan eller. Har vi någonting på double cates? Nej, det där var ett sjukt pack. Var det och Vidal i samma pack. Min packlack där FIFA. Och min Elgato har faktiskt gått sönder typ. Nej, det har den fan eller. Men det, den är typ buggad. Men den är ju lite tråkig. Giro och Nyama i samma pack. Alltså det är bra, skottbuilding challenge. Det är riktigt bra det. För skottbuilding challenge. För Giro, han tycker inte om här på kanalen. Så han åker in dit. Ja, men tack för att ni kollar. Och en fortsättning kommer sen. Men tack för att ni kollar, ha det bra.